vill aldrig... Ah. Kan min vass kolla käften? Alltså på riktigt... Aj, mitt öga! Alltså mitt hår ser jättegult ut, det går... Alltså fan! Hej alla mina små förklarvita! Idag hade jag tänkt göra en video där jag testade att spela ett skräckspel. Och det här skräckspelet heter Ice of Horror, eller Ice Horror Game. Jag har ingen aning. Jag vet inte vad det är för spel eller någonting, men någon sa att det var bra så jag bara okej, jag testade. Jag är lite rädd faktiskt om jag ska vara helt ärlig, men jag tror det här ska gå bra. Det ska bli intressant att se om det är läskigt. Jag hoppas ändå att det är läskigt för att annars blir det en tråkig video, men sen hoppas jag ändå inte att det är läskigt för jag vill inte bli rädd. Eftersom att jag bor ensam och då kommer jag springa hem till mamma och sova där. Jag ursäktar min flottiga MacBook. Ärligt talat, vem fan pallar tvätta sin MacBook? Ja, det vill bara att köra igång. Okej, nu har jag startat det. Det är jätteäcklig musik. Hör ni eller? Okej, jag trycker play. Jag fattar ingenting, jag trycker skip. Alltså jag vet inte ens vad fan man gör. Alltså det är jätteäckligt. Kan man inte bara få tänt eller? Men gud, jag vill typ sänka. Ja, men vad fan ska man göra? Kan man inte tända lampan? Måste finnas en lampknapp här. Jag kanske inte skulle skippa den här delen i början så att jag kan fatta. Hur går man? Ah, nu har jag lärt mig gå. Press M to see a map. Okej. Okay. Tror de på riktigt jag fattat jävla skit av det där? Snälla någon, jag är typ väldigt så jag fattar ingenting. Push the door to open. Men vadå push the door? Hur fan gör jag det? Ah, så. Men vad äcklig tavla, för fan vidrig. Jag fattar ingenting på riktigt alltså. Jag är jätterädd när man ska typ komma fram och alltså hoppa fram. Jag vet ju ingenting om det här spelet, jag har inte ens googlat sig så jag vet inte ens vad fan det går ut på. Jag kanske skulle göra det. Vad händer nu? Snälla, kan det inte bara finnas en lampklapp? Vänta, nu hörde jag något. Vad ska jag göra om någon kommer döda mig? Alltså, är det Adolf Hitler? Nej, det är Harry Potter. Men hallå! Jag fattar ingenting. Det där är Hasse Andersson. Finns det ingen knapp som heter hjälp eller något? Nej, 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 nej! Nej! Oh my fucking god, alltså de kan inte göra jumpsk! Är du helt fucking dum i det eller? Fy fan vad äckligt! Oh my god, alltså det kommer upp så här röd text. Okej, ni såg, jag behöver inte förklara. Men alltså stod det run? Gud, jag blir jätteskakig. Ja, men hur fan ska jag run när det inte finns en lampa? Alltså på riktigt. Okej, men nu vet jag vad som kommer att hända. Så nu kommer jag inte vara lika rädd så att vi kör om. Play again. Jag vet ju inte vad det går ut på alltså. Jag vet för fan inte ens hur man springer. De säger till mig att springa men jag vet ju inte ens hur man springer. Man bara okej, hur tror du jag ska göra det då? Ska man bara gå runt här och leta efter någon tills man blir dödad eller jag förstår verkligen inte syftet. Ja men var fan ska jag gå? Jag ser ju ingenting. Allt hade varit så jävla mycket lättare om de bara hade satt dit en lampknapp. Åh, nu kom den äckliga jävla fitt-tavlan igen alltså. Det där var då Hitler. Alltså jag är rädd fast jag vet detta ett spel. Så jag är rädd. Och här uppe har jag inte varit ju. Jag blev ju dödad innan jag ens kan komma hit. Men sen blev jag upplivad av Jesus igen som ni ser. Det är därför jag lever än idag. Nej, nu hörde jag någonting. Skit, vad fan ska jag göra? Jag får typ panik i själen. Jag känner mig jätteiakttagen. Men, vem fan sköt? Ja, det var blixten antagligen. Jag är inte rädd längre. Okej, jag är visst rädd. Jag sitter här och typ skakar och har en inre stress i mig. Åh nej! Nej, nu kommer någon komma! Nu kommer någon komma! Jag kommer inte kolla, jag kommer inte kolla! Jag måste springa men jag vet inte fan vad jag gör. Okej, nu står run! Jag tänkte kolla! Okej, jag slapp det. Okej, jag blev dödad igen. Men jag trycker på play igen. Okej, nu vet jag vad jag ska göra. Jag vet allting för jag är så jävla pro. Eller? Så visste jag inte det. Hörde jag någonting? Men gud, nu känns det som att det kommer spöka i mitt hus. Gud, jag är jätterädd nu. Om det är någon här inne, så snälla. Det känns som att lampan blinkar till. Nu inbillar jag mig en massa, nu får jag lägga av. Om det är någon här inne, så snälla, rör mig inte. Snälla, gå härifrån! Okej. Okay. Nej, nu kan jag i en källare. Här vill jag inte vara. Alltså de är inte så äckliga när de kommer upp. Det är bara att man blir så uppstressad och så det blir som en jumpscare. Alltså det är inte läskiga saker, jag menar. Jag blir inte rädd. Super. Det ser ut som mitt rum. När han börjar andas, alltså den här gubben, när han börjar andas så här djupa andetag, då vet jag att jag snart kommer att dö. Men sen så, alltså de säger ju inte vad man ska göra när man håller på att dö. Jag vet inte ens var jag går nu. Jag säger fan ingenting. Alltså snälla någon, kan de inte bara ha en lampa? Locked, find a key. Ah! Oh my god, äntligen så hittar jag någonting jag kan göra. Okej, nu ska jag hitta en key. En nyckel då på svenska. Åh, men hur fan ska jag hitta den? Det finns en lampa! Fett buttert.
Uwe, vad fan var det där? Det var typ en litet djur som sprang här. Ah! Fy fan, jag... Fy fan, det kändes som det var på mina fötter. Det var bara lite råtta, kan jag lägga av eller? Jag blir fan mer rädd för råttan än den där jävla psycho-saken som kom fram. Och nej, nu står det run. Alltså de kan inte spara, okej, nu dog jag innan ens något hände. Om det står run så vet jag att något kommer hända och då blir jag ju rädd och då stänger jag av. Alltså kan de inte ha lite hjärna? Okej, uppliva mig igen. Hallå där. Men gud, det ser ut som min morfar. Alltså undrar vem det är på tavlan och jag hade velat vara med i ett sånt här spel. Jag tycker de här ljuskronorna är så jävla äckliga alltså. Men hallå, jag ser ingenting, jag vet inte vad fan jag är. Aj, det är pengar. Hallå, jag är fast i ett litet rum, jag kan inte komma ut. Hallå, här är nyckeln. Oh my god, the basement key found. Oh my fucking god, jag hittade nyckeln. Äntligen gjorde jag någonting bra i mitt liv. Oh, jag trodde inte så bra om mig själv, shit. Okej, nu ska jag gå ner i källaren. Men nu minns inte jag vad jag... Aha, jag gick in i ett rum. Ah, det är därför jag är fast. Jag bara, vad fan. Nu ska jag inte dö, för nu har jag faktiskt hittat nyckeln. Så att nu ska jag ner i källaren. Men jag minns inte vad jag gick... Ah, där. Nej, sluta, andas inte, snälla, andas inte. Snälla, snälla, jag ber dig, andas inte. Ingenting kommer hända. Nej, nu står run. Jag springer, ah, men fy fan, vad äcklig det är alltså. Gud, alltså mina reaktioner ser så jävla fake ut. Jag känner verkligen det nu när jag spelar in alltså. Alltså fy fan, nej, alltså jag blir fan skitsur på detta jävla spelet. Jag har precis hittat fucking nyckeln, är det på riktigt eller? Gud, jag mår inte bra. Jag tror att det spöket typ satt sig in i min själ nu, för jag känner mig helt yr och död. Alltså jag fattar inte på riktigt. Det står run, men när jag springer så tar det mig ändå. Man borde hjälpa, det är fan om jag runnar. Jag vill testa en sista gång, sen har jag fan inte tålamod. Så alltså, jag är ledsen, alltså jag har inte det. Alltså man läser ju mer nu, så nu vet jag vad nyckeln är och jag vet vad allting är. Så att nu kommer jag klara detta. Och fan, den äckliga jävla tavlan, kan du sluta glo på mig? Jävla kärring. Och nyckeln är... Nej, såklart den inte är. Men jag kanske har nyckeln ändå. Nej, varför börjar det låta sådär? Men alltså, oh my fucking god! Är du på... Nej, alltså jag kan inte spela här längre. Jag kommer inte kunna sova på riktigt. Gud, alltså jag ber verkligen om ursäkt att jag är värsta pussy nu. Bara för att jag går ur och stänger av. Jag hade säkert kunnat spela mer, men alltså jag klarar verkligen inte av den här inre stressen jag får. Och sen så går det ju fan ändå. De har ju bytt plats på nyckeln och jag hittar inte nyckeln och ingenting att göra sämst. Skitsamma, det får vara det för denna videon. För jag trodde faktiskt inte det skulle vara så läskigt utan spelet. Så därför jag kände av mig att spela. Och fan, det kommer inte vara läskigt liksom. Vad fan snackar jag om? Kolla, nu har spöket gått in i min hjärna så att nu kan inte ens jag snacka. Den har tagit bort mitt minne så jag minns inte ens vad jag sa. Det här slutar inte bra. Rymma! Förlåt, jag vet att det är skitstarkt när man fegar ur i en video. Men ja, alltså jag blir jätterädd och jag ska faktiskt sova själv, okej? Okay? Eller jag bor själv. Det är inte kul. Det spökar redan här, okej? Okay? Skitsamma, jag hoppas ändå ni tyckte om den här videon. Om ni vill att spela något annat spel så är det bara att skriva det spelet här nere. Och så kan ni förklara lite vad man gör sånt här, så kan jag ju googla upp det eller någonting. Så kanske jag kan spela det, om ni vill då. Jag förstår om ni inte vill. För jag är ju världens dåligaste gamer, men i alla fall, det var allt för den videon. Jag hoppas ni tyckte den var jätterolig. Och jag ses nästan. Jag vet inte varför jag skrattar, men det känns så roligt att bara jätterolig.